har träffat hälso- och sjukvårdsdirektören för Region Västerbotten. Här är Brita Vinsa. Hej, Brita Vinsa heter jag och är hälso- och sjukvårdsdirektör i Region Västerbotten sedan ett par år. Jag jobbar ju då väldigt mycket med hälso- och sjukvård, det är mitt ansvarsområde. Och det är ju ett otroligt spännande område på många olika sätt. I Västerbotten har vi ju ett universitetssjukhus och ett universitet, vilket innebär att vården i Västerbotten spänner ju från det allra senaste, det som är i Nobelprisklass ibland till och med, till vården där hemma hos den enskilde invånaren, patienten. Och det innebär ju att det är en väldigt viktig del. Vi behöver arbetskraft, vi behöver sjukvårdspersonal, men det är också en viktig motor i liksom ett utvecklingsarbete, innovation, utveckling av medicinsk kompetens och så vidare. Och dessutom är ju vård någonting som vi alla behöver, ofta tyvärr förr eller senare i livet. Så det berör oss alla och det är en viktig del. Och det är också en förutsättning för att man ska kunna bo i olika delar av landet. Att man har en sjukvård som fungerar, precis som man behöver skola och liknande. Det vi jobbar väldigt mycket med nu inom vården, det är att vi har tagit fram en så kallad målbild för den vård. Det är alltså dit vi vill nå vår inriktning bortåt 2030. Och det går ut väldigt mycket på att vi vill involvera patienterna, invånarna, västerbottningarna, men också alla andra aktörer som finns som kan kopplas till vård på något sätt. Men involvera alla och då patienterna i att ta hand om sin hälsa, men också att bli mer delaktiga i den vård de ska då få utav oss som jobbar i vården. Vi behöver göra det här tillsammans. Så ett ledord för oss i det här arbetet, det är just tillsammans. För det är tillsammans vi behöver göra det. Vi inom vården, de som jobbar inom kommunen, andra aktörer och så naturligtvis invånarna och patienterna. Ofta är det ju så att ting har en positiv och en negativ sida. Och vi har ju lärt oss otroligt mycket när det gäller saker och ting som vi kan göra på distans. Som vi absolut kommer att ta med oss. Vi har varit bra på det i Västerbotten sedan tidigare. Men den skjuts vi har fått nu i verkligen införandet och användandet av alla digitala hjälpmedel och kommunikationssätt. Det är otroligt och det är fantastiskt och det kommer vi att hålla i. För att man kan ta ett sånt här konkret exempel. Alltså det finns absolut ingen anledning att en patient ska åka 5, 10, 15, 20 mil för någonting som kan lika väl kan göras på distans. Och det ska vi se till att vi tar med oss. Väldigt många möten, alltså administrativa möten, innebär också att vi kan göra på distans. Det innebär att vi spar på vår tid, det innebär att vi spar på vår miljö och så vidare. Så det är väldigt många positiva effekter av det. Vård alltså och medicinsk utveckling, det är någonting som ständigt utvecklas. Och vi skulle ju aldrig stå här med den väldigt fina och välfungerande vård vi har om inte man tillbaka genom åren också ständigt hade drivit på forskningen, utvecklingen och arbetet med det. Så att det är oerhört viktigt just inom ett så kompetensrikt fält som vården att ständigt utveckla det. Och vi har ju speciella förutsättningar här i och med att vi har ett universitet och ett universitetssjukhus. Och ett samhälle som inte utvecklas, det avvecklar nog sig och där ska vi inte vara. Så att ja, det är liksom en grundförutsättning i vård att vi ständigt utvecklar oss. Det skulle jag säga, det gör vi. Vi har enormt goda förutsättningar. Det finns liksom en tradition inom vården att göra det. Att arbeta på nya sätt, att ta till sig nya metoder och mönstra ut gamla och så vidare. Nej, men jag skulle väl gärna se att vi alla i samhället jobbar för ett samhälle där vi rör lite mer på oss. Det tror jag skulle vara otroligt viktigt. Alltså när vi bygger ett samhälle, att vi tänker på att det är viktigt för oss att röra oss. Det har vi ju inte riktigt gjort. Vi tror det är bättre med rulltrappor. Ja, om du inte kan gå i en trappa så är det bra med rulltrappa. Men det tror jag är en viktig del av det hela. Så att bygga in hälsa i samhället, en hälsofrämjande livsstil i samhället, det kan vi göra. Alltså, ideella föreningar har ju en nyckelroll skulle jag säga och gärna att vi kan gå hand i hand och jobba mer ihop. Liksom. För det är inte så att folk i allmänhet ska bli
elitidrottare, men vi ska alla bli vardagsmotionärer. Och där är ju liksom den här ideella verksamheten har ju en väldigt, väldigt viktig roll. Och vi har ju en sån bra tradition av det i Sverige. Så det gäller bara att fortsätta. Vi kanske har glömt bort lite utav det. Fortsätta mer utav det. Och så tänker jag också att utnyttja den här liksom fantastiska naturen som vi har här. Och snön till exempel. Som ju är så självklar för oss, men som man verkligen saknar i andra delar av landet. Ut och skidor, ut och rör på er. Det tror jag är jätteviktigt. Nu står vi här i början av 2021 och vi har lämnat ett tufft år bakom oss. Vi har lärt oss en massa saker. Vi ska försöka ta med oss allt det vi har lärt oss och gå in i 2021 och hoppas på att vaccinet kommer att ha effekt snart så att vi kan gå tillbaka till lite grann utav det vanliga livet igen. Med de sociala kontakterna som också är viktiga för oss som människor, så att vi tillsammans kan vara kreativa och innovativa och jobba ihop mot en bättre framtid som jag är helt övertygad kommer under det kommande året.